lyssna på allt surret. Så låter den här flitiga små bin se till att allt fungerar i vår bikupa. Det där var superkul! Såg ni mig? Vi flög långt upp i luften när vi till... Från Bad Studios och Studio 100 Media. Varenda litet bi här har sin roll att sköta. Vad är ett bi? Ett bi är en duktig liten flicka som gör som hon blir tillsagd. Fast är inte det rätt korkat? Det finns inte plats för bråkmakare i den här bikupan. Jag har lämnat bikupan, Willy, och jag tänker aldrig någonsin återvända. Där är den. Ängen. Men bor du här? Man kan tro att du har fått se världen för första gången. Det bor en himla massa insekter här på ängen. Stora, små, lustiga, stinkande. Bikupan är utsatt för stor fara. Idag gjorde getingar inbrott och stal vår kungliga gelé. Getingar! Jag kommer att rädda dig, Maja! I år... Vi letar efter två små bin. Luddiga, randiga, utstående ögon och knycke huvuden. Utstående ögon och knycke huvuden! Vad var det för uppdrag vi hade, överste? Börjar äventyret. Ja, lätt kommer inte att bli. De fem getinggängen kommer att utmana alla er bin. Vi måste ju göra någonting. Det är för farligt. Du är ett enda litet bi. Två små bin. Och en hel äng full med vänner. Ibland kan de allra minsta. Göra den största skillnaden. Ni måste lita på mig. Biet Maja. Lasse, hörru, Lasse, titta! Luddig, randig, utstående ögon, knycket huvud. En tigerfluga. Nej, ett bi. Ett bi. Ett bi. Surrar på biograferna den 9 oktober.